Kom Fredrik, kom nu! Fattar vad tungt det var! Stanna klockan med en minut Fredrik. Det tycker jag inte. Kan han vinna en gång? Du ska lägga i. Du fastnar inte på insidan där. Jag blir inte känd. Vad problemet är, Fredrik? Du har inte installerat det här patch. Har du patchat däcket, Fredrik? Släpa in det. Ja, precis! En rötta.